Den här låten handlar om att förverkliga sina drömmar. Och sen vad man ska göra efter det. När det kanske inte blir som man tänkt. Men inte är vi där nu. Hela tiden har vi varit på väg. Så är vi där nu. Är vi där snart? För att vi undrar hela tiden som två unga bak i bilen. Trots att jag gör det så bra. En rapsnubba halkar efter och vi dopar sig. Det är då jag letar mig tillbaks i själva kärnan. Till jammet, till kärlek, till pennan före svärdet. Det är då jag letar mig tillbaks i tonårsdrömmar. Ögonblick man aldrig kommer glömma. Drömmar som blivit till verklighet på bara några år. För om du sitter högt, då är det så det går. Drömmar om att bli igenkänd. Drömmar om att folk pumpar din låt. Diggar det hårt, spela på de stora scenerna. Åka på turnéerna. Huset utan slicken ifrån tusen i publiken. Från datamix, snodda beats, crackade program. Vi rappade på skolan och var backup åt varann. Till att se sig själv på tv, höra sig på radion. Allt det där är här, nu ska vi ju i Skandinavien. Och ändå är det så svårt att glädjas åt. För när man närmar sig sitt mål så höjer man nivån. Och ger tonårsdrömmar till någon typ av vardag. Hoppas bara jag får ha en liten bit av barn kvar. Hela tiden har vi varit på väg. Så är vi där nu. Är vi där, är vi där, är vi där nu. Den tredje var som vanligt. Den fjärde hade blivit gravid. Sjukt att se hur tiden flyger förbi. Och själv hade jag steppat upp nivån när det gällde mikrofonen. Ingen av de andra hade frågat hur det går. Eller lagt en kommentar att det är lika trist. När stoltheten får det nog vara tyst. Men jag är likadan. Så fattar jag att det kommer tillbaka. Har bara kärlek för er alla ändå. Sen vi var vad vi var. Ett gäng med kids som växer upp som snatteliga. Gå till eliten från snatteliga. Jag ockuperar mig med deklarationer och moms. Men det är skillnad på affärer och konst. Var det glädjer? Alla vill det gå från amatörer till proffs. Men jag vill inte gå någonstans om det inte är så. Tiden har vi varit på Ni är väl lite musikklasser och sådär va? Ni har lite koll på det här med rytm och sånt. Jag tänkte att vi kan köra en liten grej där jag sjunger så kan ni svara mig. Funkar det? Vad sa ni med? Okej, okay. Yeah, det går så här. Så är vi där nu? Så är vi där nu? Så är vi där nu?